God morgon och välkommen till ett helt nytt avsnitt på kanalen. Du är så jävla grej på intron. Vad äter ni idag, grabbar? Jag äter lammfärsbiff med ris och potatis och bröd och sallad. Cola, zero. Det heter något. Så går vi det. Lammfis kan jag ju tycka att det doftar. Du tycker ibland luktar lite prunt. Ja, det där är gott alltså. Jag kör originalmål från Max plus med två stycken smält ostdipp. Tre stycken västerbottensticks och sen så har jag en lyxshake här vid sidan av som jag kommer njuta av till andra halvan av avsnittet. En Coca-Cola Zero, nu är jag hungrig. Stanna på Max! Ja, och jag har... Vad äter du, Sixten? Jag har ingenting, min mat kommer alldeles strax. Och det som har hänt nu i Fuckboy Island, det är så jävla spännande. För Sandor är ju helt jävla körd nu. Ja. Han skriver ju med massa andra tjejer och det ryktas om att han har flickvän hemma i Sverige. Just det, men det kan ju inte stämma. Jag tycker det är kul. Jag tror hon... Therese skiter i vilket. Hon vill ha honom. Ja. Så är det. Det kan vara så. Ja. Ja, vi kör igång. Ja. Du har sagt till mig att du har inte ens tittat på henne en sekund. Du har inte ens legat med henne där hemma. Du har absolut inte sagt det här till dig. Jag kan intyga att du har sagt det. Du har sagt det. Du har sagt det. Du har sagt det. Vi börjar med kaos direkt. Jävlar. Har du sprängt datorn nu? Nu händer det skit. Så bra. Okej, killar. Jag kan avslöja dig nu att en av de här killarna som sitter här kommer behöva åka hem redan nu. Aua, du har ju faktiskt fyra killar vid dig. Så det måste tyvärr bli någon av dina killar som får lämna. Yes. Vem av de här ska lämna? Martin, Miguel, Joel eller Frank? Kör ut Frank. Vi står mellan två killar. Hon kommer välja Martin, tror jag. Tror du? Den som kommer behöva lämna. Jag tror det. Efter all skit om man säger. Är. Frank. Nej, Martin. Jag tror Martin. Frank, Frank. Frank. Välkommen över till the dark side. Welcome back, what is it? Välkommen tillbaka, det säger man. Vadå, nu måste han ha åka. Ja, Frank. Nice guy. Nice try. Absolut, du har kommit som en F-boy. Och har blivit en nice guy. Men jag tror tyvärr inte på att det har ändrat någonting. Så Frank. Vad är det för jävla skitsnack? Du kom hit som en F-boy, nu är du nice guy. Ja. Ja, men det är så fjantigt. Va? Det är ju ingenting man bara får en stämpel, det är ju någonting man är. Ja, once a F-boy, always a F-boy. Det är som jag alltid har sagt. Det säger mamma också. Om du hade möjligheten att ta alla pengar i slutet, hade du gjort det? Nej. Yes, jag har konverterat till en nice guy och jag även åkt ut som en nice guy. Och jag kommer alltid vara en nice guy. Men Awa, du tog inte vara på chansen. Nu, du valde istället andra sorteringen. Det är synd, men det kanske är sånt du gillar, men... Peace out. Hej! Peace out, man. Just det. Nu blir han blir vald till nice guy. Och det som blir positivt är ju då att om hon väljer honom så splittras ju automatiskt på pengarna. Ja. Så är det. Ja. Så att även fast han är så här, ja, han är ju alltid den personen han har varit. Så ja. Är det ändå, den grejen ändras ju faktiskt. Mm. Att hon får ju pengarna automatiskt med honom. Det är helt sant. Ja. Det är helt jävla sant. Så är det. Så det är ju väldigt väsentligt. Ja, det är det ju. Ja. Men då är det lite dumt att skicka ut honom. Ja, jättekorkat. Ja. Ni kom. Och jag hoppas att ni också har lärt er nu hur man behandlar tjejer med respekt. Absolut. Ja. Och till er som sitter här, lycka till. Och framförallt till er tjejer. Jag hoppas ni nu tar rätt beslut. Jag tror att det kan gå vilken håll som helst. Jävla pattar han av. Fan, vad hungrig jag var alltså. Superviktigt att göra ett gott intryck ikväll. I don't give a fucking shit. John kommer ju åka ut. Vadå? Det kanske man ska göra. Har ni tänkt på att det här är en sista kväll tillsammans? Ja. Nej, nej. Vad menar du? För imorgon kommer tjejerna välja varsin kille att gå på en fantastisk megadejt med. Och dagen därpå så kommer de välja en ny kille att gå på en megadejt med. Och de killarna nu som inte blir valda kommer skickas härifrån. Alla åker ut förutom sex pers då. Men... Vet ni vad? Det här är så dålig timing för Sandor alltså. Mm. Ja. Varför? Precis innan, för det var helt uppenbart att han skulle bli vald. Ja. Tror ni det blir Alexis och Sandor ändå? Ja. Det tror du? Alexis. Hon kommer inte ta bort honom. Nej, han kommer stå där i slutet. Mm. Han har ju för fan tjej i Borås. Men det är ju Borås. Så vi pratar. Okay. Han är kvar. På oss själva. Shaggy. Det har vi aldrig fått. Va? Vad är han? Vad gör du här? Jag vet att jag ligger bättre till än han. Helt enkelt, för vi har träffats en dag. Och så starkt jag känner efter en dag, det är, alltså, det är väldigt mycket för mig. Han är jättefull. Hade velat lära känna dig och
se en romans mellan oss. Alltså, det gör jag verkligen. Ja, men jag är jätteglad att du säger allt det här. För det är som sagt väldigt lite tid kvar nu. Så det gäller ju bara att vara ärlig med allting just nu. Det är klart det är jättekul för mig att höra, verkligen. Shaggy var faktiskt av alla F-boys som kom ut, var han den killen som jag genuint faktiskt tyckte om. Så jag kände att han förtjänar en andra chans och jag ser fram emot att bara faktiskt ge honom en andra chans och lära känna honom nu. Ja, han försöker kyssa henne. Alltså, oavsett om jag är kvar eller inte. Körs han nu? Ja, eller han får jag spåra tillbaka? Kolla här nu. Är ni med? Ja. Rör han inte! Och jag ser fram emot att bara faktiskt ge honom en andra chans och lära känna honom nu. Där, såg du det? Visst fan försökte han igen. Det är ingen jag vill förlora heller emot än Kevin när jag kommer till Olivia. Det finns ingen annan jag hade accepterat godhjärtat att stå i finalen än mot dig. Det jag gillar med er, det är ju genuiniteten. Ja. Sen är det så här, dina skämt och så vidare ibland. Jag tycker lite, ibland tycker jag att det är too much. Men, det åsido så uppskattar jag ju er för att ni är så jävla äkta och genuina. Till skillnad från någon annan. Men John, du fick ju ändå ganska mycket hetta där. Det fick jag, men helt ur kontext. Och först och främst, jag aldrig sagt att jag inte skulle dejta Olivia utanför. Fattar inte, alltså jag fattar mig. Alltså, straight up tycker ju om John. Han har ganska många bra egenskaper liksom. Men jag tvivlar på att han är genuint intresserad av mig på riktigt. Ganska många bra egenskaper. Alltså han är enorm kuk, det är det hon menar. Jag lovar dig. Nu reagerar Lukas på att han tog bort håret på henne. Hur då? Du missade! Ja. Spola tillbaka! Men jag tvivlar på att han är genuint intresserad av mig på riktigt. Han vill ju hjälpa henne, va? Det var lite snäll. Jo, men det där är ju lite det här, du vet, bara, fan, lugna dig. Nej, men du vet, bara, killa dig. Lugna dig. Nej, men du vet, det är bara, ja, du är så söt. Alltså, gör ett val. Olivia säger ju att John är falsk. Simon åkte dit för stålar. För att han har skulder. Alltså, varför sitter han ens där? Och ta i hennes hår. Han säger ju rakt ut vad han tycker och tänker. Hon verkar ju gilla den typen av person. Som är liksom, alltså, som är äkta i alla fall. Hon måste ju också, vi får tänka så här. Hon måste ju älska hans utseende. Han har varit med i porrfilm. Han åker dit för att han behöver pengar för att han har massa skulder. Han skämtar om fittor och grejer inför sig. Alltså han är ju bränt alla kort men ändå är han kvar. Mm. Något rest måste du ha, det måste ju vara hans utseende. Och hon borde ju tända på det då. Det är ju, jag vet inte. Men fan vad skevt. Hon gillar porr. Det är ju skevt. Jag tror inte hon är helt främmande till att spela lite porr med honom. Hon sa att ni gillar galet. Ja, det är galet. Just nu känns det väldigt självklart för mig vem som kommer skickas ut. Och det har verkligen hoppat för mig upp och ner återigen bland de här killarna liksom. Vem som ligger i topp och vem som ligger i botten. Men good start är ju att vara ärlig från början och jag känner inte att jag har varit det just nu. Du har inte sagt då till någon att jag inte är din typ och att du inte hade legat med mig i Sverige. Absolut. Och bla bla bla. Absolut inte. Det jag har sagt. När du kom in, Awa kom in och Therese kom in så alla ser attraktiva ut. Men jag har inte fått någon immediately connection till någon av er utseendemässigt. Och det jag har sagt till dig, alltså utseendet för mig spelar ingen roll. Och det är det jag har sagt som de tog ut kontext. Jag kan sitta här just nu och säga till dig, men jag ska ge dig månen, stjärnorna och allt möjligt. Men det jag inte kan fejka, det är vår connection. Alltså du känner den, jag känner den liksom. Johns förklaring till allting är väl, den är vad den är. Jag köper den inte till 100%, men ja, det påverkar absolut. Vad känner du om Martin efter dagen? Sitter du med rätt tjej? För du ville ju ha Therese först i början. Ja, det stämmer. Men nu, jag tycker jag sitter med rätt tjej nu. Skulle du säga att du har känslor för Ava? Ja, skulle jag säga. Jag kollade inte ens på Martin i början också. Men sen tror jag ändå på att vi snackade och vi klickade. Vilket var wow för båda oss tror jag. Och därför tror jag att det ändå är genuint. Det gör liksom inget om man har tycke för en person och sen byter tycke. Ja. Alltså riktiga känslor för dig har jag ju. Varje gång du kliver in i rummet så ler jag. Och... ja men det är liksom fjärilar i Marien. Så... I Marien? Vart har man fjärilar här? Det är väldigt svårt att sortera mina känslor och tankar kring de tre killarna som jag har kvar. Jag tycker om alla väldigt mycket. Men jag skulle faktiskt ljuga ifall jag sa att jag inte hade klickat bättre med två av dem. Och jag tror det är det som avgör för mig. Okej, grabbar. Det är vår sista kväll ihop. Så att, är ni redo på att fucka ur? Ja! Det börjar lyckna allt alltså.
Hey, guys! Here we go! Det är verkligen Paradise Hotel här nu. Ja. Ja, men det är ju lite som att slappa lös. Minns ni idrotten i högstadiet? Alla tjockmadrasser la man ut och bara... Vill du göra min varning? Gulliga! Hur kommer man upp på sådär? Varför håller ni på sådär? Det var så gulligt. Det är med kyssar. Ganska en hel del. Det var kul att se. Oj, men samtidigt lite tråkigt för mig. Då måste vi ge mig en buss också. Oj. I kväll var nog det viktigaste tillfället att ge det bästa intrycket på honom. Vi pussades en gång, två gånger. Det var allt. Det känns bra. Det känns bra för henne också. Jag ser fram emot imorgon. Han är superseriös. Jag tror han kommer bli en F-boy och en nice guy i finalen. Oj. Och en nice guy är Joel, en F-boy det är jag. Kan du ha dubbel med en dejt? Jag känner att jag vill jättegärna ha en dejt med Olivia. Du känner inte att du behöver. Jo, det är klart. Annars såg vi faktiskt ut. Jag hoppas innerligt att hon väljer mig som första dejten. För det känns som att det talar mycket. Jag tror faktiskt att hon kommer välja Alexis. Känns som det? Alltså, om introvert Alexis får den här fucking dejten för mig. Det kommer suga röv. Hon är suga så jävla hårt. Men... Vill du ha någon tråkig kille? Alexis, that's your guy. Vad tror du, Alexis? Det med, jag tror hon väljer någon av oss tre. Du vill inte spekulera, eller? Nej, jag vet inte. Det är exakt det jag menar. Ja, men han är lite tråkig faktiskt. Han pratar i floskler. Ja. Och säger saker som är uppenbara. Ja. Som att han har två armar. Jag tror att han väljer någon av oss tre. Men jag tror du kommer få den, du kommer få den. Du tror det? Ja. Jag är inte så säker på min, alltså. Men då är vi två, va? Som inte säkra. Jag tror mina odds är väldigt små. Jag tror det är så lite tid kvar att du kommer inte slösa den tiden på mig. Det finns ju chans. Det är ju ingen som är omöjlig. Ja, men han var ju fuckboy sen kom in igen och fick en försök. Ja, jag vet. Men ändå. Så när hade han en chans med henne? När han har connection med henne. Nej. Så den jag har valt att ta på dejt idag är? Den jag väljer är? Den som jag har valt är? En person. En eller en. Första, ja. Det är Kevin. 100%. Sandor! Alexis. Sandor. Ja, Sandor. Kan inte vi också få en hejdå-kram? Joel. Du, Kevin. Kevin, Joel och Sandor då? Det var en kompiskram. Ja, känner du då? Ja, jobbigt. Så är det. That's life. That's life, yo. Alas. Ha roligt ändå. Vi kan gå och kramas. Det var dejting. Jävlar istället. Ska vi hänga här alltså? Okej, okay, det här är ganska sjukt. Det är min födelsedag idag. Jag måste bara fråga. Vems födelsedag då? Ja, men jag tänkte bara fråga. Tror ni att de kommer ha samlag nu? Nej. Men jag tänkte också tanken, när de gick där tänkte jag, nu knullas det. Ja, jag tror det. Hade inte kameran varit där så hade de nog gjort det. Ja. Nej, alltså inte nu kameran, men sen när de sover. Ah, ska de sova där? Jag antar det. Om de ska sova så kommer de ligga i sömnen, ja. I sömnen? Mm. Han är den som jag har kommit närmast här. Men jag känner också att det är mycket runt omkring just oss två som har hänt. Och jag vill få liksom svar på en del frågor fortfarande. Nu har de samlag till musiken, så. Jag kände ändå på mig att jag skulle få den där dejten. Ja. Så att Sandor fick första, var lite förväntat. Och hon sparade den bästa sig sist. Men jag tycker hon borde gå på dejt med mig för att... Ja. Nej, jag vet inte riktigt. Går det att avbryta det här, eller? Jag orkar inte sinka nu. Vad händer? Men jag vill... Det inte känns bra. Men det... Therese har ju fått gå på dejt med Sandor. På hennes födelsedag. Och jag känner att jag inte har fått någon chans alls till att säga vänta. Grattis till henne. Så du vill gratta henne? Ja, vad händer? Du ska han komma dit då? Nej, men ditt jävla rövhål, vad är det? Vad vill du göra för något om du fick chansen? Jag vill ändå, som att jag inte kan vara med henne idag, så vill jag ändå skicka blommor till henne. Och ett brev.
som jag tänker skriva till. Nej, men han vill ju ta chansen nu, tror ni inte? Men han ska skicka ett brev och det är klart det är. Nu stoppar jag. Sandor, han gör det vanliga han gör, skämmer ut sig, skryter om pengar. Jag hoppas han gör bort sig och hon ser den sanna sidan av honom. Skryter om pengar? Ja, för. Det är samma där. Skriver, vad tror ni? Jävla montage. Vad står det på brevet, tror ni? Jag tror det är skitsnack om Sandor. Nej, det tror hon inte jag. Hon fyller år. Inte Alexis, jag tror det är så jävla fjäskigt till Therese. Mm, gulligt som fan. Du är den finaste människan på denna jord. Så när var det senaste tjejen du träffade då, innan du kom in här? 3 veckor sen kanske. Men då är det väl inte så konstigt om hon skulle reagera? Varför? Om ni har haft någonting för 3 veckor sedan bara. Vi hade ingenting. Som jag sa, gå på middag, känns inte bra och det är färdigt. Vi gräver lite mer i det där, varför de ens ryktena har kommit upp. Ingenting. Nej, det är ju nyss. Men de här tjejerna då som du snackade med på Snapchat. Ja, det är vänner. Vad är det för vänner? Ni kan få träffa dem direkt vi kommer ut därifrån. Vilka är de då? Bilintresserade personen. Vem är med som bilintresse? Okej. Mm. Och det är massa tjejer? 2 stycken. Jag menar om det är massa, så jag förstår att det är mycket när folk är... Ja, det märks ju att Therese i alla fall är kär. Ja, för, hon är svartsjukan. Men vänta nu, bilintresserade tjejer han sitter och snackar med på Snapchat. Men är han epagubbe eller? Ja, det måste han ju vara då. Eller det måste han inte vara, men... Vad tänker ni för märken när ni ser honom? Han har en Audi. Jag tänker också Audi. Mm. Audi, BMW... Exakt. Ja. Audi, har han mycket pengar, då har han väl en R6 eller så har han en A6 som han har sänkt och stora fälgar på. Typ. Mm, exakt, det tänker jag med. Stopp parkerad! Nej, jag tänker en 740 med kastrull så. Ja. Att det var hans? Ja. En stekpanna. Vet du vad? Nu kör vi. Det är klart det finns en oro i mig att det kanske finns tjejer på hemmaplan där som Sandor har träffat för några veckor sedan bara. Men jag hoppas att det inte finns några mer dolda grejer liksom som jag bör veta. Eller så tänker man bara efter innan man söker kärleken i ett fuckboy-program. Det är faktiskt sant. Hur känns det för dig att vara på dejt med mig? Det känns trevligt. Nice atmosfär. Oj, strand. Vad de har sagt där. Ställ den frågan. Sätt för dig, var på dejt med mig. Men jag tänker bara en grej. Nu ska de välja vilka som står i finalen. Vill man inte ha samlag med den personen man bestämmer sig för att köra med sen? Jo. Ja, men de har väl det sen, när kameran är borta. Ja, men det är det jag tänker, för att du kommer inte välja en partner innan ni har haft samlag. Nej, man har ju samlag först och sen blir man tillsammans. Ja. Nej, men vadå, de kommer inte, det är ju inte... För att se, de skriver inte, det är värdelöst. De skriver inte papper på att de ska vara tillsammans när de kommer till Sverige. Det nej, men ändå, jag vill bara veta om de knullar. Ja, exakt. Ja. Ska vi fråga dem? Ja. Ringa Sandor. Sjuksexig kille. Sjuksexig kille. Ja, nice. Du ser inte heller så jävla dåligt att leva. Tack. Jag har starka känslor för Olivia. Jag vet bara inte om det är kärlek fortfarande. Nej, nej. De är ju polare. På ett sätt så hoppas jag verkligen att det skulle kunna finnas kärlek mellan oss. Ja, nej, men det här går inte, Kevin. Vi får gå bada istället. Okej då. Jag har ganska länge känt en skådespelare. Acting. Han ska inte vara skådespelare. Så Olivia, uppenbarligen så är du extremt kär i mig. Och jag är ju lite osäker på dig. Men skulle du kunna se en framtid för oss? Ja, det är så. Kolla. Både ja och nej. Jag tänker att vi har en framtid tillsammans. Mm. Om det nu är som vänner eller whatever. Men i ett förhållande så tror jag, och jag trodde aldrig att du säger detta, men jag tror att vi är lite för lika. Det är väldigt spännande. Va? Jag förstår på ett sätt vad du menar. Okej. Okay. Det är så sällan man träffar en person man är så pass lik med. Så att jag känner att jag vill ändå lära känna henne bättre och se vart det leder till. Och jag hoppas att hon kände detsamma. Hur tycker du att du skiljer dig från John och Simon? Vi är olika på många, många sätt. Men vi har mycket gemensamt liksom. Jag tror att det största som separerar mig från dem i... Vad är det här för skit? Men allt är upplagt. Det är så här... Vad tycker du skiljer dig med Simon? Alltså, de är ju bara produktionen som har sagt. Vi är så olika, men vi är lika. Men varför, alltså om hon redan har bestämt sig, varför tar hon med Kevin på dejt? Alltså hon vet att det här från första början, ta med... Men hon vill inte ha någon, vet du. Alltså hon och John går inte, och hon och Simon går inte heller. De kan men då ska ju hon absolut välja Kevin, för han var ju nice guy. Och då vet hon att hon får 250 000. Ja, precis. Så det kanske är därför hon tar med honom på dejt. Ja, det kan ju vara så då. Ja, för att hon säger nu också att vi har inget, jag ser inte dig och mig som i ett förhållande. Nej, säger hon. Det handlar om pengar det här, va? Mm. Hon ska nog bara välja så att hon väljer rätt så hon får halva kakan. Annars hade hon ju tagit Kumla-snubben eller John. Ja, exakt. Det är att vi passar bättre tillsammans än vad du gör med dem. För att. Jag tror du vet för att. Det är en rap till dig, Olivia. Jag var här med dig och du var här med mig. Vi satt på stranden, jag är kär i dig. Jag sitter och tänker lite.
Alltså. Så du tänker. Ja. Han har snott och lidit på. Ja, det var det som är dejten idag. Mm. Ja. Djupa det är tufft. Ja, det är inte privat. Ja. Speciellt med... Jag skulle behöva alltid. Jävla öringar. Åh, jävlar du! Jag ska väl inte säga att jag ångrar mig så sett. Men jag har fått samvete liksom. Han har fått samvete. Det största bullshit. Tjena eller? Vem fan bryr sig i det här skedet? Fan vad brutal han är, kolla hans fotled. Oh, och benen, jävlar. Kolla benen. Han dödskalle på benet där. Truffa han är. Beast mode! När man har träffat någon sån här person som är så vacker på så insidan som Olivia är. Så det är, samvetet tar över och gör att man inte vill ljuga mer. Eller bete sig som ett asshole överlag. Ja, jag har ljugit tillräckligt mycket här inne så det räcker nu liksom. Kom man på det nu, det är avsnitt 9 av 10. Och så börjar man tänka, fuck, jag kommer in som en F-boy. Hur ska jag förklara det här sen? Nu när jag redan, alltså jag har sagt att jag tycker om henne. Hur ska hon kunna lita på mig? Han verkar gilla Ava på riktigt. Fantastiskt. Ja, faktiskt. Riktigt snyggt faktiskt. Jag gillar honom. Ja, han är lite soft. Han är lite söt. Målet med den här dejten är att ta reda på ifall jag och Joel kanske passar utanför det här huset. Och jag bor i ett helt annat land så är det väldigt viktigt för mig att veta vart jag har honom London, va? Innan vi lämnar det här. Jag gillar att vara med dig. Jag gillar dig. Jag känner samma faktiskt. Jag är jätteglad för att få vara en hel dag med Ava och hoppas att jag har sista intrycket på henne. Jag har gjort intryck och nu är det bara sista biten och jag hoppas verkligen att den här dejten funkar och att hon känner att hon vill stå med i slutändan. Men är han inte för söt? Jo, det är för bra. Det är bara sant. Ge mig tid, så kommer du få se. Det har ju varit väldigt perfekt kring Disney-figur. Noel. Ja. Din ärliga reaktion när du fick reda på att jag var en nice guy. Ja, men lite mjuk. Jag minns att jag var chockad. Det är nästan som en dröm att han är en nice guy med som en afroamerikan. Lite mjuk är ju. Ja, alltså... Joel? Ja, alltså... han är ju så jävla mjuk. Ja, han är ju nallebjörn. Reaktion. Jag kom in. Han är ju nallebjörn med en jävligt biffig nallebjörn. Ja, det är stor som satan alltså. Men jag har lite brister. Ja. Mm. Jag är lite envis. Kan vara lite trångsynt också. Nej, men var kom det ifrån? Jag har faktiskt tyckt att det var som att du går upp i poolen i spring så. Det var nu så. Är det hans flöksätt? För det blev som att han bara... Det blev så jävla så. Lite sensuellt så. Ja. Var kockar man mitt? Han har string och liksom... Han går upp på poolen. Slay queen. Och hon älskar det, vet jag. Så nu måste du vara ärlig. Vem tror du är ditt största hot? Största hot just nu är vilken? Känner du tror att de kommer få en fin dejt eller? Jag är obviously en bättre match. För att jag tror att jag och Will två helt olika personer. Han är mer tillbakadragen, jag är framåt, bla bla. Men det känns tufft att veta att han... De har fått dela en natt med henne liksom. Ja, spenderar en natt med henne liksom. Och vad känner du? Jag vill inte ens tänka på det. Vadå, så spenderar natt? Det känns jobbigt när jag tänker på att... Ja, och Joel är en hel natt tillsammans. Sa ju det! Joel är... Fucking snygg, han är lång, stor... Typ... Awas typ 100%. Åh, fan alltså, det... Det känns jobbigt, men... Det är sällan jag tänker på andra killar, vad de gör. Men jag känner jättemycket för henne, alltså jag, jättemycket. Än så länge har det faktiskt varit en helt från Joels sida. Hon vill inte. Jag är ganska nöjd med dejten hittills, men han är dock inte den enda killen som jag kan se som en potentiell partner. Så att, det är svårt, tycker jag. Gillar du det här? Nej, men... Kolla vad gör hon? Som händer. De är så de är för bra kompisar nu. Han tryckte henne bakifrån. Gillar du det här? Det var det sjukaste. Titta här. Det var klipp från det. Det hade varit pricken över hit om det var Simon. Gillar du det här? Ja, det, här det var meningen va? Ja.
sönder tror jag. Nej. Jo, lätt. Stunder av intimitet och även djupare förståelse av varandra. Men jag vill inte att dejten ska behöva ändras. Jag vill att den ska fortsätta som det har gått nu. För det har varit extremt trevligt. Kevin är den bästa killen hon kan välja alltså. Mm. Kevin är bra alltså. Mm. Jag tycker Simon. Diggini. Kan vi få fram det intressanta? Oj, nu händer det här. Så ja. Oj, en liten köttbit. Mm. Vilken jäkla utsikt, du. När en tjej säger, vilken jäkla utsikt, du. Så, då är det någonting som stör henne. Det har jag lärt mig från Frida. Jag och Sandra har väldigt lätt för att prata. Det känns som att vi liksom klickat. Kemin fanns ju där redan sedan dag ett. Och jag litar mer på Sandra just nu än vad jag gjorde kanske direkt efter mansplainingen. Men jag litar inte på Sandra till 100% förrän man vet for sure. Det bör du inte göra. Stackars Therese, hon kommer bli så blåst. Va? Ja, jag tror att din familj, vänner kommer reagera. Jag tror mina vänner kommer kalla mig dum i huvudet och idiot. Men för att? De sa att jag kommer aldrig kunna krossa någons hjärta. Så ditt mål var att krossa någons hjärta här? Nej, inte krossa någons hjärta, men ta pengar och göra vad jag vill med. Varför säger du det här? Han är en tjej som jag ska kunna spela. Han tänker att han ska vara ärlig. Fast det här är dumt att säga. Dumt så att säga. Mer än gärna lägga mycket energi på henne och försöka få henne dumkär i mig. Och sen kanske händer det halvmillen. När ändrades de planerna då? Ja, typ efter första veckan. Första veckan? Andra veckan kanske. Jaha, så det var en hel vecka fortfarande som du tänkte spela? Ja, det var det. Var du vänder? Interesting. Så när vi var på vår riddejt så tänkte du fortfarande... Nej. Och där är när jag satt där på dejten så slog det över. Det har jag längtat efter. Jag är för kärlek. Eller jag har kärlek. Mm. Jag hittade en gnista. Och sen när den gnistan blev en eld och nu är det nästan som solen. Du brinner. Man kommer ju aldrig veta vad som sanningen är riktigt. Men jag vet inte, jag får väl bara lita på min magkänsla lite. Så får väl bara hoppas att det stämmer. Nej. Rapa han först och sen kyss. Jag bara, det var konstigt som fan. Söt, jag har en potatis där ju. Det luktar fis i munnen. Ja. De kommer det ligga. Och det är där jag kanske försöker hålla igen lite. Tills jag vet 100 att han inte spelar spelet här. Men pirr känner jag, absolut. Alltså det pirrar, det drar... Nej. Det pirrar, jag vill vara i närheten, jag blir glad. Energin är där när jag är i närheten, Therese. Så jag skiter där. Så vi skiter där? Jag tror jag ligger på plus. Jävligt mycket plus. Förhoppningsvis sover jag bredvid Therese i natt. Men Kevin, kan du inte berätta lite hur dina känslor för mig har utvecklats under den här tiden? Det började med en semester. Det började lite med en semester. Och sen var det en så fett jobbig tjej att träffa här. Och hon var bara så jävla underbar. Nej, nu får han sluta dra. Var så jävla klämkäck. Fy fan vad stör mig på det. Fett jobbig tjej. Och sen blev hon bara god. Man märker att de har tvingat honom att han måste prata lite. Ja, men pratar om henne i tredje person. Det är så jävla störigt. Bara kunde inte låta mig fokusera på månen och stjärnorna. Utan jag var helt plötsligt tvungen att engagera mig i henne. Vilket har visat sig varit en extremt bra investering av min tid. För att jag gillar verkligen dig. Jag tycker du är underbar. Gå och lägg dig. Första gången jag såg Olivia så trodde jag att hon var världens diva. Hon gick upp på scenen där i sin golden outfit och du vet, kastade blickar runt omkring sig. Men Olivia har ju visat sig vara allt annat än mitt första intryck av henne. Jag måste erkänna att jag hade 100% fel och jag är otroligt glad över att jag har fått lära känna den här personen. Det är så jävla lätt att prata med Olivia om allt mellan himmel och jord. Hej, shout out! Det är barriärer, vi förstår alltid vad den andra menar utan att behöva förklara om sig. Men det är ju inte, jag vet inte fan om det är kärlek där alltså. Nej, men det tror jag. På våran framtid. Det går så snabbt, jag är väldigt försiktig att prata om. Alltså, väldigt långt fram i tiden på mig, barn och sådär, och giftermål, men... Det förväntar jag mig faktiskt inte heller. Jag skulle sitta och diskutera det. Jag kan se en framtid med Joel. Och... Men vad tänker du med framtid? Jag vill inte prata om barn och sånt nu. Det måste du inte göra. Nej, men det är väl inte direkta framtiden. Det finns väl rätt mycket framtid innan dess. Ja, hon bor i England. Och... Ja, det kan vara en katt eller en hund. Eller... Ja, precis. Ett hus. Eller... När man går över till analt. Och... Happy birthday, gorgeous. Men jag dör. Det är från Alexis. Ja, det är det. 32 stycken. Är det det? 32. Vad är det här då? Skräpna. Annularen.
Om du vill ha den. Men gud, vad är det här? Vad fint. Är det halsband? Ja. Är det från Alexis nu? Hade det inte varit kul om det var en sån här analplugg i guld? Men när fixar han det här? Ja, men det är ju från Sandor. För han vet ju vad som ligger. Ja, alltså, exakt. Ja. Om du vill ha den. Tack så mycket. Det är ju produktionen som har köpt skiten. Mm. Jag tycker halsbandet är superfint. Och jag är så glad över det. Så du inte på så. Oh, jävlar. Definitivt varit en drömdejt. Och ja, jag känner mig extremt bortskämd. Och att han gör någonting sånt här så här tidigt. Första gången man ser isfackla. Oh, jävlar. Vad är det så tag för det här? Batman. Batman. Du är världens bästa. Det är ju Kevin. Alltså förhoppningsvis så är bredvid Therese i natt. Nu har jag inte varit så. Hon är lycklig, låg, pussade mig. Så det känns som att jag gjorde rätt av honom. Hoppas jag sov med dig i natt. Jag ska tänka på saken. Ja, men Sandor kommer eventuellt kanske få sova kvar här. So far har han ju faktiskt gjort ganska bra ifrån sig. Så att vi får se. Klart han får. Du är jävligt underbar. Du med Kevin. De är, det är som att de har varit tillsammans och gör slut nu typ. Målet med dagens dejt var ju lite att ta reda på ifall det finns romantiska känslor mellan mig och Kevin. Och jag tycker att det växer sakta men säkert faktiskt. Jag tycker verkligen att han gör intryck på mig. Men vad känner du om att följa med hem till mig och fortsätta kvällen? Oj, Olivia! Nej men sluta! Jag kan göra det. För din skull, absolut. Men vi går då. Absolut. Ja, jag orkar inte. Nej, det säger jag nu. Jag orkar inte heller med. Adinator! Avaktivera! Och så bara... Och så ta bort det nu från mitt minne. Så nu kan jag fortsätta kolla. Det är bra. Nej, jag tycker han är för bajsnödig alltså. Jag tror att jag behöver min andra megadejt också. För att kunna avgöra. Exakt hur jag känner. Det enda som hade kunnat förstöra för mig och Joel i dagsläget är ifall jag känner att jag klickar bättre med en av de andra två killarna. Jag får väl mest egentligen gå ut efter hur jag känner efter dejten med en av dem och jämföra lite med hur det har känts idag med Joel. Men det är därför den här dejten är väldigt välbehövlig. Men alltså, allting har varit bra. Så jag ser fram emot att se vad kvällen har att bjuda på. Det känns som att jag har haft en bra dejt. Jag håller till Mona för att det blir en övernattning. Jag tycker att jag har gjort något förtjänt i det nu. Skulle du vilja följa med hem till mig? Gärna. Let's go. Nej, jag vet inte. Kör bara! Ja, han är lite mesig alltså. Men så blir det bara vi två. Vad som helst kan hända. Är jag lite jättetråkig sen? Vi får se vad som kan hända. Allting. Vi kan inte alla bara gå hem och knulla? Ja, eller bara vara lite alltså, så här, han, så här. Och filma det så vi får se. Mm. Ja, vi har ingen aning. Vi vill se! Jag knulla! Jag såg framför mig och han sa, ja, vi får se vad som händer. Och så han strid. Känns väldigt bra. Men du har aldrig varit uppe på mitt rum? Nej, får jag hänga med eller? Kanske. Han ser också ut som en supermodell. Ja, ja. Det är här jag bor. Okej, okay. Jag ser hur det ser ut. Jag skulle inte säga att du får det ikväll faktiskt. Men för fan du som frågade om han skulle följa med dig. Okej, okay. Jag kollar. She's teasing him. Blue balls alert! Det är produktionen som har sagt det. Alltså det är inte hennes val. Fan. Okej, nu är andra babys här ute eller? That boy's gonna jerk off! Vad gör du här? Ska inte du sova med Hawa? Jag fick inte det. Fan, synd. Men vad är det som händer? Alltså, jag orkar inte! Sluta med det här skådespeleriet! Alltså, produktionen, ni måste sluta säga till vad deltagarna ska göra. Nu bara så här. Det är så uppenbart då. Hon kommer säga nej för att inte han ska få sova. För att gå upp på taket och störa dem. Så nu kommer de inte två kunna sova med varandra. Ett nej är ett nej. Nej, men det... Åh, fy fan vad dåligt det är alltså. Allt jävla skådespeleri. Det blir man ju trött på. Ja, det blir man fan trött på. Lyssna här. De två är tillsammans, men jag är ensam. Så jag tänker, men vad är det här? Ska han sova bredvid där då? Gud, vad är det här? Kommer han här och hittade ett brev från Alexis. Hej Therese, idag är det en väldigt speciell dag. Jag önskar jag kunde vara med dig och förgylla din dag. Men oavsett vad så önskar jag dig allt det goda livet har att erbjuda. Jag är väldigt glömsk av mig, men när det kommer till dig så kommer jag ihåg och blir uppmärksam. Det betyder att jag har ett genuint intresse för just dig Therese. Hoppas vi ses snart igen. Hjärta, Alexis. Okej. Okay. Ska gråta? Jag vet inte, det blir en soppa i mitt huvud just nu. Jag tror inte jag gråter. Att han är så jävla fin. Nej, jag vet inte. Genuint.
ja, fan vad allting ska vara genuint hela tiden. Ja. Säger man att det är genuint? Jo, genuint, ja. Genuint! Om det är från Stockholm. Ja, det kanske men var. Har genuint! Har Lexi skrivit det? Han kan ju inte skriva. Jo, jag tror han är duktig på att skriva genuint. Jag tycker att han luktar honom det. Också. Luktar jag Lexi? Han är fysisk. Jag har aldrig varit i den här situationen någonsin förut. Att två fantastiska killar gör så mycket för en för att få ens uppmärksamhet. Åh, du är blåögd! Tycker om en också. Så det här är rent som sagt skitjobbigt. Det var Johan. Kom in och lägg dig. Det är klart du ska få sova hos mig. Det gör vi, Johan. Ligger Kevin då? Jämte där. Ja. De är så gulliga. Vad skitgulliga. Det är mysigt här. De var supertrevliga. Utan Kevin. Varför ska de ens göra det? Coming soon! Nej, var det slut nu? Ska vi kolla på det här? Ja. Nu är det final. Tjejer, nu är ett val kvar att göra innan finalen. Wow. Den kille som ni väljer att ta med på er andra megadejt blir också er andra finalist. Och de tre som inte blir valda behöver lämna FBI Island redan nu. Den jag väljer är... Den killen som jag väljer är... Den jag väljer att ta med på min andra dejt. Mina tankar och känslor är lite all over the place just nu. Helt ärligt talat så vet jag faktiskt inte om det är rätt beslut jag kommer ta. Wow, de kommer ju bestämma pengar och hela skiten nästa vecka. Ja, nästa vecka är typ det mest spännande avsnittet som varit ju. Då får man se om det händer något. Men jag är trött på det jävla skådespeleriet. Ja, de måste sluta med nu det. Nu får du börja handla grejer. Ja, det saknas lite knull i den här serien tycker jag. Ja, det gör det faktiskt. Lite mer Paradise behöver det ju vara liksom. Ja. Men det är spännande. Nästa vecka ska bli jävligt kul att se. F-boy, F-out. F-out. Imma. Yes! Kolla, har ni sett när ni gör så här på TikTok? Okej, okay, jag är med. Ja, formel 1. Oj, jävla snurra blev.